Det här är locket till en av mina gamla deodoranter och det här är liksom sidan. Så det här är lyset från en havererad sån här Voi-cykel. Och det funkar, det är bara inte inkopplat än. Hallå, hallå! Tjena! Läget? Det är bra. Hur det här var en lite annorlunda bil. Ja, det hoppas jag. Toyota Celica, va? Ja, precis. Toyota Celica från 1990. Jo, det är väldigt mycket reaktioner och det är väldigt roliga reaktioner. Och det bästa som finns är ju när folk blir glada av att se den och det händer nästan dagligen. En del blir lite sura också. Mest snubbar som blir provocerade, men det är väl kanske för att vi är mer uppfostrade i att bilar ska vara på ett visst sätt. Sånt där. Jag postade till och med henne i någon Celica-grupp på Facebook. Jag tänkte så här, nu kommer folk gå helt i taket. Men det var ju faktiskt i alla fall 75% positiv respons. Vilket var överraskande för mig. Sen var det en del som var så här, det har förstört en klenod och så vidare. Men det tycker jag inte att jag har gjort. 2015 var ett avgörande år både för mig och den här bilen kan man säga. Då hände det två stora saker. Dels att senaste Mad Max-filmen kom ut och dels att jag började lajva. Högtidspunkten varje år är ett live som heter Blodsband Reloaded som är ett postapokalyptiskt live, alltså Mad Max-grejen efter katastrofen. Och sen något år efter det så blev jag lite förälskad i en Porsche 924 som stod i mitt grannskap och började snacka med min vän Daniel om att jag borde bygga en bil till det här livet då som vi båda åker på. Men sen kom jag fram till att det var mycket roligare att ha en bil som också går att köra till vardags. Och så upplyste någon mig om Toyota Celica. Hittade den här för 15 000 spänn på Blocket. Väldigt väl omhändertagen. Hos förra ägaren hette hon Pärlan och när hon sålde den sa hon till mig att ta väl hand om lilla Pärlan nu. Och det har jag gjort, men på mitt eget sätt. Ska man säga 33% rally, 33% Mad Max och 33% Acura kanske. Vad heter den nu då? Nu heter hon Angelica the Angelica. Namnförslag från min bästa vän Anneli som också varit med och byggt himla mycket på henne. Och båda vi var ju helt okunniga om att meka bil förut. Och det har också varit en sjukt kul process att lära sig och ge sig in på något man inte kan något om. Som sagt var, jag hade inte ens körkort när jag köpte bilen. Det var en väldigt bra morot att ta det där kortet också. Ja, verkligen. Och det gick bra. Det första vi gjorde och det som nog tog längst tid tror jag var att vi höjde henne. Min kompis Daniel som har hjälpt mig extremt mycket på det här projektet var även där hon stod första 2 åren ute hos honom. Svetsade då distanser som vi har skruvat fast ovanpå fjäderbenen. Så hon har höjd 30 mm fram och 60 bak. Och plus de här stora terrängdäcken då så blir det ju jävligt schysst rake, vilket var liksom looken jag var ute efter. Så det var det första vi gjorde. Hon var blank, svart och skinande ren från första början. Och sen påbörjade jag processen för att få den här looken som jag vill ha. Och mitt mål var att hon ska se rostig ut utan att karossen ska rosta sönder. Så att jag började med att lacka hela bilen med bara sprayburkar i en ungefärlig rostfärg. Jag använde 3 olika nyanser av brunt och orange tror jag. Och sen maskade jag med latex och sen rollade svart då. Och då kan man sedan skrubba bort latexen för att få såna här avskavningar. Och sen det riktigt fina ovanpå det är rosteffektfärg, vilket är ett färgmedium blandat med järnpulver som man målar på och sen sprayar med så kallat unicorn piss som är en blandning av vatten, salt, ättika, väteperoxid som får det här järnpulvret att rosta. Så det är liksom riktig rost på henne, men det är flera lager färg mellan karossen och rosten. När folk frågar mig hur man bäst fejkar rost så säger jag använd riktig rost. Och det kan man se här, ser man mycket av den här rosteffektfärgen och på de här små ventilerna som vi har bultat på också. Och ett väldigt bra exempel på den här rosteffektfärgen är ju skärmbreddarna av plast också. Rostig plast, det ser man inte varje dag. Jag tycker man köper det så länge man inte knackar på den. Och sen den här kofångaren då. Och inspirationen till den var väl
ja, mycket Mad Max som sagt, men också kollade mycket på rallybilar. Och de hade ju en Celica som körde rally också i Group A, tror jag det var. Jag kollade mycket på hur de hade gjort där. Den här kofångaren har jag låtit rosta naturligt dock, så att säga. Klarlackat den för att det ska stanna av innan hela skiten försvinner. Och här är ett handtag från Johns gamla gräsklippare som vi sötade på också. Och att få lite den här bågen för de här 2 extra ljusen. Och en detalj som vi också har gjort som jag gillar mycket, som man kanske inte tänker på, är att vi har kapat en decimeter fram och bak här för att få liksom högre markfrigång, för att få lite mer den där terränglucken. Jag har ju liksom en helt fiktiv bakgrundshistoria till bilen som jag och min vän Elliot, som är en svinduktig illustratör, vi tog fram liksom grafiska designen och hittade på en fiktiv bakgrundshistoria om att det här varit något slags utforskningsfordon i en efterkatastrofvärld. Och då måste man ha många antenner så man kan kommunicera med hembasen och sådär. Och då hittade vi på de här logotyperna också. Och till den här bakgrundshistorien har jag också den udda dörren på andra sidan. Den röda dörren som hittat på att någonstans där så är ena dörren blivit avsliten eller fallit av, och så har de hittat en röd dörr från en mer racingbetonad Celica. Så där är det en annan grafisk profil liksom, för att den ska medvetet sticka ut. Bygger attributmakare till film, teater och live, och då använder jag mycket kitbashing som det heter, att man använder delar från andra saker och modellbyggsatser. Jag har gjort mycket på den sidospegeln. Det är gamla delar från en deodorant där till exempel, som jag har spacklat på backspegeln. Det här är locket till en av mina gamla deodoranter, och det här är liksom sidan. Så det här är lyset från en havererad sån här Voi-cykel. Och det funkar, det är bara inte inkopplat än. Jag brukar säga till folk att jag har jobbat hårt för att de ska se ut som skit. Så det är ledordet. Fast ledorden är också att hon ska se ut som skit på utsidan och gå som ny på insidan. Så mitt långsiktiga mål är liksom att byta ut delar i motorn och sånt så hon går som ny. Jag har bara kommit till tändkablarna och kylaren än så länge. Men det är målet i alla fall. Och det är den här snygga elinstallationen med stickpropp här som John har gjort. Så riktigt proffsig. Så. Skopet är från en Toyota Hilux, alltså det är den här stora pickuppen. Så det är i alla fall, det är rätt märke, men fel bil. Jag har faktiskt sågat hål i huven, så jag har monterat ordentligt med farmarskruv också. Och det japanska tecknet där är mitt namn, det står Emanu. Det är väl ganska nytt det där tillägget. Nu är det senaste lackjobbet jag gjorde på bilen, är den här racing-stripen över. Ja, det är inte många Toyota Celica med sidepipes heller. Nej, och det är en ganska rolig historia också. Jaha. Vi körde upp till Jämtland på midsommar och jag grämde mig och klagade på att den inte lät så tufft. Och 3 dagar efter vi kom hem så trillade slutdämparen av. När den hade rostat av liksom. Och då snackade jag med Kenneth som du har gjort lite film om. Och om att göra sidepipes. Och då körde jag ut till honom, så hjälpte han mig att dra ut dem på båda sidorna. Och det är ju superfejkat, det är ju liksom bara ett rör som blir till 4, men det är tufft. Och hon låter... Nu låter hon lite för mycket istället. Så när jag och sambo var på roadtrip i sommar så var det lite drygt att inte kunna prata med varandra när man kör på motorväg liksom. Eller som John sa, vadå ljudisolering, det finns ju hörselskydd. Kan man också säga. Och så kör du takräcke också. Ja, det var ju också ett mål för att få den här lite rally/safari-looken. Sen hittade jag faktiskt det här takräcket på Blocket. En snubbe som hade byggt det hemma av en gammal sängram. Och det passar också så här post-apokalyps-estetiken väldigt mycket. Och sen åkte jag till min farsa i Karlskrona och tömde hans garage på alla gamla extraljus han hade som jag bultat på här. Men de där fälgarna fick jag skicka iväg till någon mek i Gotland som fick ändra ET:n på den. För att det blev ju jävligt special att få på de där stora Insa Dakar-däcken som jag hade köpt.
Men det gick till slut. Baktill då fick den ingen kofångare överhuvudtaget. Jag har väl fortfarande en plan på att bygga någon stålrörskonstruktion. Men jag gillar ganska mycket looken med bara den där plåtlådan som vi hittade under plasten så att säga. Då kan jag ha andra planer för baken. Jag vill liksom öka den här framåtlutande känslan ännu mer. Dels bygga jalusi. Över jalusierna ska det vara en liten stege där reservhjulet ska flyttas ner. Och dels har jag en jävligt snygg gammal dammsugare som skulle bli jävligt bra så här fejkad bränsletank som jag vill sätta längst bak på bagageluckan. Den blir riktigt tjock bak och avsmalnande fram. Som en näbbmus, det vill jag förstärka ännu mer. Ratten är från min fars gamla Triumph TR4 som jag fick av honom som ett bidrag till projektet. Krävde 2 olika navadapter för att jag skulle få på den här och det gick väl på 1500 spänn totalt de här adapterna. Men det måste man ju lägga för att få ett arvegods i bilen. Den passar väldigt bra, är väldigt lik stilen på ratten i Max bil i Mad Max-filmerna. Handskfacket, det rök eller? Ja, baksätet är ju skapat för, jag vet inte, små barn. Och jag och min sambo är ganska långa så att vi upptäckte snabbt att hon fick dåligt med benutrymme om vi åkte flera i bilen. Så då fimpade jag handskfacket för att ge henne lite utrymme för sina knän. Dörrsidorna så ser de ju ut som att man öppnar locket på en PC ju. Ja, det sitter delar från en gammal skrivare här i alla fall och här är nog fläktgallret till någon PC-del tror jag. En härlig växelspak. Visst är den byggd på en plastknota som tydligen används för läkarstudenter så den ska vara liksom medicinskt exakt. Den hade till och med benmärg på insidan och så har jag ristat in växelläget här, vilket jag tydligen är väldigt orolig för. Jag har tatuerat det på handen också. Så. Och den är förvånansvärt ergonomisk den här höftknotan också, oavsett om man greppar den liksom från toppen eller från sidan. Så. Och den här takpanelen så är en gammal miniräknare som jag byggt om. Ja, den här är dels en voltmätare som visar hur mycket batteriet laddar. Och så 3 flip-switchar och den enda som gör någonting är den här då som tänder de här extra ljusen som lyser åt sidorna. Men det ska ju hända mycket mer här inne sen. Det ska bli mer onödiga kablar och high-tech estetik men smutsigt och rostigt. Det ska ju vara lite cyberpunk möter Mad Max är liksom mina designledord på något vis. Den här kommer ju aldrig bli klar. Nej, folk frågar ju ibland hur mycket har du kvar och då frågar jag hur långt är ett snöre och så vidare. Hur stor är rymden? Det har ju också varit en del av utmaningen att liksom hålla sig inom råmärkena för att det ska gå, att de ska gå igenom en besiktning och väldigt kul att jobba inom de begränsningarna också, vad man får göra och liksom hitta den gränsen. Vad säger de på besiktningen förresten? Jag fick ombesiktiga en gång av 2 olika besiktningspersoner och båda 2 var ju först skeptiska och sen blev de helt förälskade och skulle fota och det enda de egentligen sa var ett gränsfall var kofångaren här framme och det här utrymmet här mellan fronten och kofångaren. Om jag kör på någon så kan de fastna med armen där, sa de. Jag tänker att man har värre bekymmer om jag råkar köra på någon. Men så där ska jag göra en lösning och liksom täcka den lilla luckan där. Någonstans ska jag också få in en plakett med namn på alla som har medverkat. För att det är väldigt mycket kollektivt projekt där. Jag har haft väldigt många väldigt snälla vänner som har hjälpt mig. Och högst upp på plaketten ska mitt namn, Daniel Myhr, Anneli Månsson och Turbo Stoffe stå. För att det är de som har hjälpt mig allra mest. Så de måste få ett omnämnande här också. Hörru, vilken fantastisk bil. Tack så mycket. Det här har du lyckats jättebra med tycker jag. Tusen tack för att du har tagit dig tid att visa upp den här. Tack så mycket själv. Du, och på återseende för jag vill gärna se hur det går i framtiden med den här. Det kommer hända mycket med henne, jag lovar. Du, vi får säga så länge. Hej på det.